2 svenska reformer med barnen i centrum. En tallrik mat, ett hembesök. Men de visar samma sak. Tidiga investeringar i barns hälsa formar hela samhällen. Vi träffar 2 forskare idag som har ägnat mycket tid åt det här. Det här är utrustning från en av Sveriges första barnavårdscentraler i Helsingborg. Vi talar 30-tal. Det var då man började intressera sig för sambandet mellan mat, hälsa och klass. Då gjorde man experiment också. I Storbritannien till exempel gjorde man experiment på råttor. En grupp råttor fick för den tidens typiska arbetarklassdiet. Te, vitt bröd, fläskflott och potatis. En annan grupp fick näringsriktig mat och resultaten blev slående. De som fick näringsriktig kost blev större, fick finare päls, hade mer ork, råttorna alltså. Den andra gruppen nästan tvärtom, dålig päls, dålig tandstatus, dålig ork. Hemma i Sverige började idéerna kring folkhemmet formas och tanken på att statliga insatser skulle bygga starka och friska individer. Kristina, vad skulle du säga är den viktigaste uppgiften som ni har här? Ja, men den viktigaste uppgiften känner jag att fånga föräldrar väldigt tidigt. Att i tidigt skede komma in i familjen. Och det är att stötta föräldrar i föräldrarollen. Att få ett litet barn är väldigt stort. Man kanske är lite vilsen. Man känner sig väldigt ensam som nyblivna föräldrar. Och komma in i tidigt skede hos familjen är jätteviktigt. För att all basic är ju mat från första början. Det är ju amning. Att mamma ska börja amma sitt lilla barn, att få rätt position och kunna ge mat, har man tillräckligt med mat. Så vägning är ju egentligen en viktig faktor för att visa, det är ett kvitto för oss att göra, men få barnet i sig så mycket som möjligt. Så att det är jätteviktigt med matfrågan för föräldrarna. Nu är vi en miljö som många föräldrar med små barn, många nyblivna föräldrar känner igen. Det är forskningsfältet här. Berätta, vad är det du gör? Ja, men jag har under många år studerat betydelsen av tidiga investeringar. Och tidiga investeringar både i hälsa och utbildning. Men i den här miljön som vi rör oss nu så handlar det om vilken effekt som egentligen BVC fick för de barnen som fick tillgång till det när man introducerade BVC i Sverige. Och där handlar det om att under många år under 1900-talet så hade vi sett fantastiska framsteg i spädbarnsdödligheten, alltså minskad spädbarnsdödlighet. Men under 20-talet och början av 30-talet så ser vi en stagnation. Spädbarnsdödligheten, den minskar inte längre. Och det här är exakt samma sak i övriga Europa. Så det blir en stor offentlig debatt om hur kan vi förbättra situationen för både mödrar och barn. Så situationen var inte unik för Sverige, men däremot vad man gjorde. Och då sa man från politiskt håll, då sa man nej, men vi ska starta BVC och vi ska göra det som ett experiment. Så då, på 30-talet, bestämde man att barn under det första levnadsåret skulle på vissa utvalda platser i Sverige få gå till en miljö som det här och helt enkelt mäta och väga sina barn. Man skulle också få råd om hur man ska ta hand om sitt barn, hembesök och få information om hur du på bästa sätt sköter om ditt barn. Både vad gäller vilken mat den ska äta, om den ska ammas eller inte och hur rent det ska vara i hemmet. Och man valde alltså att göra det här på ett väldigt specificerat sätt. Ett sätt där man valde ut vissa områden som var som Sverige i miniatyr. Och på det sättet har jag väldigt många år senare kunnat utvärdera effekterna av att få tillgång till BVC. I nationalekonomi mäter man effekter av politik, inte känslor eller förhoppningar. I studierna av tidig barnhälsovård, det som senare blev BVC, följs barn över flera årtionden med hjälp av svenska register. Forskarna använder naturliga experiment och kausal analys för att skilja själva insatsen från allt annat, familjen, bostadsområdet, slumpen. I praktiken testar modellerna den kontrafaktiska frågan. Hur hade livet sett ut om insatsen aldrig införts? Och när effekten återkommer i flera utfallsmått, utbildning, kognition, inkomster, då talar man inte om samband, då talar man om effekt och om samhällsvärde.
Vilka blev effekterna? Jo, det här är kanske det mest intressanta och kanske att vi i viss mån kan förstå att de här effekterna fanns. För det första som hände om man tittar på kort sikt är att vi såg stora effekter i minskad spädbarnsdödlighet. Just det där som man faktiskt ville åstadkomma. Vi talar om en minskning på över 20% till följd av BVC. Men det landar inte bara där, utan de här positiva hälsoeffekterna de ser vi även senare i livet. För de här individerna, de föddes på 30-talet, så de är idag gamla. Och jag kan följa dem, jag och mina medförfattare kan följa de här över hela livet mer eller mindre. Och vi ser också att de har en minskad dödlighet i vuxen ålder. Vad vi gjorde helt enkelt, mina medförfattare och jag, var att samla in alla de här barnens skolbetyg och digitalisera dem. Och det vi ser då är att barn som fick tillgång till BVC i jämförelse med de som inte fick det också hade bättre skolbetyg. Och det i sin tur har en inverkan på hur bra det går i skolan, om man går vidare till högre utbildning, som i sin tur har positiva effekter på inkomster och pensioner. På det sättet har jag tillsammans med mina medförfattare kunnat liksom jämföra områden där barn föddes som inte fick BVC med de som fick det. Och det där är en lärdom kanske för dagens politiker, att man inte kanske ska vara rädd för att introducera den typen av experiment. För det är endast på det sättet vi kan förstå om de här effekterna finns. Då vet vi med säkerhet vad effekterna är och då kan vi säga om det är rättvist att alla ska få det här och ifall det finns en effektivitet i det. Vad tycker du om att gå hit? Jag gillar att vara här. De är jätteduktiga. Oavsett vem man än hamnar hos så får man jättebra bemötande. Hur känns det att de ändå bedömer lite? Ja, klart de väger och de mäter och sånt där, men de ska kolla lite hur de ligger till utvecklingen. Och Jag tycker aldrig att de gör det på ett sätt som det känns som att det är liksom, oavsett om det är negativt eller positivt. De säger det väldigt neutralt och sen gör de ingen stor vikt i det liksom. Så jag tycker det, jag känner mig bekväm med det. Jag vet att det är frivilligt, för det vet man ju så. Men för mig har det nog aldrig känts liksom att det är ens en fråga, tror jag. råd och stöd till föräldrar. Mäta längd, mäta vikt, viss kontroll. Det där är barnavårdscentralens uppgift. Sen kommer skolan. Och ganska tidigt förstod man i Sverige att om man ville skapa ett samhälle med starka, friska medborgare så skulle man erbjuda fri mat i skolan till alla elever. Och än idag är ett av få länder som gör det. Hello, Celine. Ja, hej. Hej, Celine. Stefan, Tack, Mohammed. Tack. Stefan. Den bästa arbetsplatsen någonsin har haft. De är så glada, nöjda, tacksamma, artiga. De tackar för maten och vi pratar jättemycket. Du märker att de gillar maten? Oh ja, definitivt. Vi har sånt samspel liksom. Vi har alltid för det första salladsbuffén. Det tar alltid av typ 8 sallader. 8 olika sallader. Och sen så lunchen, den varma idag är chili sin carne. Och så är det med ris. Och så har vi alltid en extra rätt också. Vi serverar alltid 2 rätter. Och i och med att detta är ett sånt område som har varit och är fortfarande lite utsatt. Så de här eleverna uppskattar detta extra mycket. Så vi gör ju allt vad vi kan. Lite extra gör vi oftast. När var du senast en skolbespisning? Ja, det var nog faktiskt ganska länge sedan, måste jag nog erkänna. Jag har med teoretisk kunskap om det för tillfället. Numera. Ja. Numera, precis. Du tar en broccoli också, va? Ja, så var det. Jag vet att det är, det är det nyttigaste. Ja. Vad fick dig att sätta igång och forska på sådana här miljöer och sådana här insatser som skolmat? Nej, men det var väl mycket för att just den svenska skolmaten och skolmatsprogrammet som man ju införde sedan 40-talet och framåt är ju väldigt unikt. Det finns ju få liknande program i världen som gör den typen av storskalig samhällsintervention. Ja, medveten satsning. Medveten satsning, precis. Så där var ju, tyckte vi, väldigt spännande för att det är ju en väldigt stor satsning. Väldigt kontrollerad satsning man gjorde på den tiden. Och många andra länder i världen är ju extremt nyfikna på den svenska skolmaten. Har du varit där förut? Aldrig varit här förut, nej. Det är fint. Vi kanske ska ta och dricka först. Det här är minnen
Ja, det här väcker minnen, ja. Precis. Ett glas gott kall mjölk. Den svenska skolmatsreformen är ju en av de absolut mest intressanta, för den når så himla många barn också. Du vet, de samlas i skolan, lätt att nå dem. Många andra insatser som man har sett och forskat kring har ju varit riktade insatser till väldigt små grupper. Som också har varit väldigt effektiva. Så underlaget är utmärkt för forskning överhuvudtaget? Ja, det är ett extremt storskaligt experiment skulle jag säga. Hur svårt är det att forska på det som du har forskat på så länge också? Alltså, det var svårt i meningen att det fanns ingen dokumentation egentligen om när kommunerna införde skollunchen på ett systematiskt sätt. Liksom. Så det fanns ingen sammanställning av det. Så det svåraste för oss egentligen var att ta reda på när varje kommun av de här 1000 kommunerna som fanns på den tiden, vilket år de införde skollunchen. Och det är ju det som hela det här naturliga experimentet bygger på, att veta exakt när det skedde. För då kan vi matcha var en individ bodde någonstans och sen följa den senare livet och veta då om de var exponerade eller inte till skollunchen. Ibland uppstår forskning av en slump eller av politikens långsamhet. När Sverige införde gratis näringsrik skolmat gjorde man det inte samtidigt överallt. Vissa kommuner var tidiga, andra väntade år. För nationalekonomer är det guld. En reform som sprids stegvis fungerar som ett naturligt experiment. En chans att använda kausal inferens, att testa om det faktiskt är maten som gör skillnad. Genom att följa eleverna i svenska register, deras utbildning, hälsa och inkomster i vuxen ålder kan forskarna isolera effekten av just maten. Resultatet blev tydligt. Barn som hade skolmat under hela grundskoletiden fick högre framtida inkomster, i snitt runt 3%, och skillnaderna var störst för barn som växte upp med minst från början. Så var hela svenska populationen av skolelever som gick i skolan på den här tiden, som vi kan följa senare i livet. Enormt mycket data också. Enormt mycket data. Men det svåra var för att data finns i register ofta på individnivå i Sverige. Det är inte liksom något jättesvårt. Utan det svåra var att hitta när man införde skollunchen. Så att vi gick bet många gånger i Riksarkivet. Vi hade en medarbetare, Jesper, som var doktorand på den tiden. Han spenderade många veckor ner i mörka Riksarkivet och letade efter någon slags sammanställning av hur detta hade skett. Liksom. Men det fanns inte. Lustigt nog, eftersom att det fanns så mycket statliga utredningar kring detta som dokumenterade varje detalj, så kunde vi inte hitta någon sammanställning när man införde det. Men till slut så fick någon av oss, jag kommer inte ihåg vem, snilleblixten att kommunerna måste ju redovisa de här statsbidragen. För det fungerade som statsbidrag på den tiden. Du serverade lunchen, då fick du statsbidrag om den serverades på det sättet som sades det skulle. Då fick du pengarna, men det krävde att du sen redovisade då antalet elever som ätit den, hur mycket utlägg du hade haft. Och vi hittade till slut de här kvittorna i olika delarkiv i Skolöverstyrelsen. Kvitton som... Ja, som då avslöjade. Okej, nu ser vi att nu har den här kommunen börjat faktiskt redovisa utlägg för de här skolluncherna. Och på så sätt kunde vi hitta för varje kommun. När då kvalificerar den sig för det. Så det var lite detektivarbete. Och detektivarbetet gav resultat. Bra och nyttig mat i skolan gjorde att eleverna klarade sig bättre. Betygen blev bättre, hälsan blev bättre, de fick bättre jobb och bättre betalt. Och vi är lite unika i detta, Sverige. Men intresset är stort från andra håll. För det här naturliga experimentet med att se till att man får näringsriktig mat i skolan. Ja. Och hur det påverkar den hela vägen sen. Ja, verkligen. Vi har fått enormt mycket förfrågningar från alla möjliga håll. Många länder är ju väldigt intresserade av att införa skolmat mer reglerat. Och det är ju uppe på EU-nivå till och med också att man diskuterar de här möjligheterna. Och många politiska partier i våra grannländer, Norge och Danmark, diskuterar ju det här nu, huruvida man ska införa någon mer reglerad skolmåltid. Andra länder som Holland har vi också varit med och diskuterat hos. Så jag skulle säga att intresset är enormt, och det är nog någonting som, om man dömer intresset, någonting som kommer införas i fler länder i framtiden. Du har ju uppenbarligen ett spännande arbete. Vad är nästa grej? Vad har du framför dig? Vad ser du? Det här måste jag titta på. Det här har jag någonting. Jag har ganska breda forskningsintressen, så det är många grejer jag har på gång. Men eftersom vi pratar just om skolmat nu så har vi faktiskt också lite tankar på att titta på det här med skolfrukost.
Jag tittar lite men det finns ju ingen... Jag ser ingen kaffemaskin så det blir ingen kaffe på maten. Nej, det är väl svårt det får man inte här, va? in i lärarrummet. Från gratis barnavård till gröt i skolbespisningen. 2 enkla reformer som la grunden för någonting större. En idé om att tidiga insatser lönar sig för alla. Och det har forskningen vi har pratat om idag visat med all önskvärd tydlighet. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.